Yes, då sätter vi igång igen med Johan Östling från Citerus. Hej, jag heter Johan och jag har en hemlighet jag inte brukar berätta. Jag raderar enhetstester. Men låt mig börja från början. För ett tag sedan fick jag en fråga som jag inte riktigt hade ett bra svar på. Och det var, vad var det jag tycker är så himla bra med testdriven utveckling? Hur många här inne använder testdriven utveckling i sitt dagliga arbete? Ja, knappt hälften. Och hur många av er kan spontant svara på den frågan, vad ni tycker är så bra med testdriven utveckling? Ja, det är några stycken. Får jag höra ett exempel? Trygghet. Tack. Något mer? Någon som har något annat? Återkoppling. Mm. Tack. För mig, det svaret som jag kom fram till efter att ha funderat ett tag, det var att det handlar om att jag får prata med mina tester. För när jag envisas med att skriva testerna innan jag skriver koden så tvingar jag mig själv att förklara vad jag menar med andra ord eller annan kod i det här fallet. Och precis, och när jag då förklarar för testet vad jag menar så sätter det igång tankeprocessen hos mig. Man brukar ju säga att hemligheten med gröna fingrar, att vara duktig på att ta hand om växter, det är att man pratar med växterna så mår de bra. Och jag funderar lite på om det kanske inte är så att hemligheten med gröna tester är att man pratar med sina tester så att de börjar må bra. För i dialogen mellan mig och testet så får jag utforska lösningen och problemet. Och testet hjälper mig att komma fram till svaren. Det här är ju egentligen ingenting konstigt. Alla har väl varit med om fenomenet att man har ett problem som behöver en lösning. Man går för att diskutera med någon annan och redan när man då försöker beskriva problemet så kommer man själv på lösningen. Det brukar ju kallas för rubber ducking, enligt tanken då att man hellre ska prata med en gummianka än att störa någon viktig människa. Jag föredrar bara att använda testerna istället för en gummianka eller en människa. Och det kan väl gå till lite så här då, att man har sitt test och så. Vad tror du, ska jag göra en ny klass här eller? Ja, precis. Ja, men det var bra. Och rekursion där, är du säker på det? Ja, jag gör som du säger. Men stopp och belägg säger ni nu kanske, du ska väl inte blint följa vad din växt eller test säger åt dig. Och dessutom så läste vi på Twitter att TDD är ju dött. Självklart ska ni inte göra precis som testet säger. Lika lite som ni blint ska följa det någon säger på Twitter eller för den delen blint följa det någon som står framför er med mikrofon säger åt er att göra. Sluta med det. För att det är ju med tester, med testdriven utveckling tycker jag att testerna ska guida. De ska inte säga åt er hur det är, men de ger er, visar en möjlig väg framåt. Och sen är det upp till er själva om ni väljer att följa den eller inte. Dessutom tycker jag den här diskussionen som seglade upp i våras om huruvida TDD är dött eller inte, den är lite intressant. För i ena ringhörnan så har vi David Heinemeier Hansson som skapade Ruby on Rails, som tycker att TDD är dött därför att det är lite krångligt att enhetstesta i Ruby on Rails. Och dessutom så behöver han inte det för han är awesome. Och i andra ringhörnan Robert Martin som, ja, Mr. Clean Code, som tycker att TDD är i allra högsta grad levande för att han tycker det är lätt att testdriva och dessutom kan han göra det medan han sover, because he's awesome. Tänk efter själva skulle jag vilja säga. Fundera för er själva, vad
tycker ni är bra eller för all del dåligt med testdriven utveckling? Vad ser ni syftet är att göra det, eller vad har ni för anledning till att ni inte gör det? För det är ju så att innan ni liksom har gläntat på den här tankelådan och tittat efter, då är ju TDD både dött och levande. Schrödingers TDD. Generellt så vill jag ju alltid uppmana att fundera på syftet med vad ni gör, oavsett vad det är. Kopiera inte en metod som någon annan använder utan att fundera på varför ni ska använda den. Lyft inte ett design pattern från en bok bara för att det ser häftigt ut. Utan tänk efter på varför ska ni göra det här. Jag, när jag står här, kan ju egentligen bara berätta om vad jag tycker är bra och vad som fungerar för mig. Och hoppas att det på något sätt kan inspirera er till att fundera själva och reflektera. Och jag vill definitivt inte att ni ska bara helt okritiskt lyssna på mig och vilt börja radera enhetstester. För det var ju så. Det är det jag gör. Jag ser enhetstesterna som jag får fram när jag testdriver som en byggnadsställning. De hjälper mig att bygga mitt hus eller min kod. Bygga högt och säkert. Men när det är klart, i den mån som mjukvara någonsin är klar, så upptäcker jag oftast att en del är bara i vägen. För att, och det kanske bara är jag, men när jag testdriver så blir en hel del av testerna blir väldigt hårt kopplad till implementationen som jag drivit fram. Och det är ju inte riktigt optimalt, för vi vet ju att är det någonting vi inte vill ha, så är det tester som är kopplade till och som testar implementationen. För när det väl är dags att refaktorera eller vidareutveckla i den koden, då vet du vad som händer. Då kommer det bli jätterött. Så jag rensar ut. Vissa, ibland riktigt många av testerna är bra. De behåller jag. Det känns jätteskönt. Vissa ser att här finns ett potential. Jag behöver bara skriva om dem lite. Så det är en del av sista refaktureringssteget. Men vissa, they gotta go. De var bra då, men är inte det nu längre. För jag tycker att det är så att det viktiga för mig är inte hög testtäckning. Det kanske till och med är så att jag tycker att det ska inte riktigt vara ett mål att ha ett hög testtäckning. Målet ska vara relevant testtäckning. Jag vet inte om ni har upplevt samma som jag, att man ibland hittar de här enhetstesterna som har jättebra code coverage. De kör igenom alla grenar i koden. Men problemet är att valideringen är helt meningslös. Tester går alltid igenom. Oftast har någon annan skrivit dem, eller hur? De testerna brukar jag rycka upp som ogräs ur marken. För jag ser mig lite som mina testers trädgårdsmästare. Jag går runt där och påtar och ser till att det blir bra. Vissa av testerna ser man att de har frosten tagit. De bara ligger där och döda. Då får man gräva upp dem och slänga bort dem. Vissa räcker med att plantera om, så kommer de att ta sig. Det är jättebra. Och vissa som man har lyckats riktigt, riktigt bra med, de växer vackra och fina redan från början. Och då kan man vara stolt över dem. Så odlar jag min trädgård. Så vad ska ni nu, kära åhörare som tålmodigt lyssnat på en 10-minuters monolog om mig, ta med er från det här? Jag vill uppmana er igen. Tänk efter. Vad är syftet med det ni gör? I alla situationer. Varför gör vi det vi gör? Och vad är det för effekt ni vill uppnå? Och är det så att det ni gör hjälper er att uppnå den effekten? Ja, jättebra. Fortsätt med det ni gör. Är det så att det ni gör inte hjälper er att uppnå den effekten? Ja, då är det lika bra att sluta med det.
sluta med det på en gång. Ungefär precis som att det nu är dags för er att sluta att lyssna på vad jag säger åt er att göra. Tack.